Låt oss visa dem hur bra ni är, mina älsklingar. Hur får ni inte det här? Jag vill hem! Vad händer med Batmode den modige? Batmode vill inte bli most! Jag är inte gjord för det här! Okej, vill du leka? Ja, då leker vi! Gillar ni inte majs? Då bjuder vi på morot! Blir vi inte av med dem? Får vi använda dem? Ärtor, morot, vad blir nästa? Brysselkål? Jag gissade bara. Några idéer, Mo? Tyvärr. Jag är för livrädd för att tänka. Lämna ett meddelande efter skriket. Okej, ta det lugnt. Det var ju du som ville med ut på uppdrag. Jag har ändrat mig. Fast jag är i alla fall trygg. Jag är inte hemma här. Jag är ingen hjälte. Jag vill inte bli en butsallad. Det ordnar sig, Mo. Håll ut bara. Jag klarar nästan ett dödsifå. Nästan. Nu tänkte jag. Att vara en hjälte är svårare än jag trott. Jag är bara hem. Försök fokusera, Mo. Vem behöver dig? Behöver dig? Jag kan inte slåss. Jag är värdelös. Att vara en hjälte handlar inte om att slåss, Mo. Det handlar om att hjälpa andra. Och du hjälper Batbilarna varje dag. Ja, som med alla coola uppgraderingar och prylar du bygger åt oss. Du behöver inte slåss för att vara en hjälte, Mo. Du är redan en. Ja, jag är nog det. Vänta nu lite. Uppgraderingar? Ja, jag har ju laserstrålen. En sekund bara. Batmo har en idé. Lugn nu. Klara det här. Allt klart, Ben. Nu lasar vi skivor av grönsakerna. Pew, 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 pew. Aktivera Batlaser. Mina älsklingar! Ah, det funkar! Bra jobbat, Bo. Wow, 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 lägg av nu! Släpp! Mo, set up, squash! Du måste dra upp plantorna med rötterna. Det är det enda sättet att stoppa dem. Ta mig till den där klon. Mo! Nästan där. Klar. Bam! Kör mot rötterna. Ja! Ha lite till! Grönsaker är så bra för den! Haha! Squash, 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 squash! Squash, squash, fantastiskt! Jobbat ikväll, Batmo. Ja, tack.